guldkund hos oss. Gå in på lfskaraborg.se och se hur mycket du kan spara. Ja, jag har stämt träff med Henrik Nolander. Vi väntar fortfarande på din första match i IFK-tröjan. Hur är statusen för dig nu? Den är väl lite oklar. Jag gjorde en röntgen för snart 2 veckor sedan. Och det de såg där ville man inte riktigt säga någon tid när det ska vara klart. Det pratades om 6 veckor efter skadetillfället, men det är fortfarande oklart alltså när du kan vara på planen igen. Ja, nu har det gått 8 veckor till och med. Och det var väl 6 till 8 veckor jag skulle räkna med. Men så var det väl lite komplikationer. Att komma till en ny förening och drabbas av något sånt här, det måste kännas ganska kymigt. Ja, visst, det är synd. Man vill ju bidra så mycket man kan och det är svårt när man inte är på plan. Hur ser dagarna ut för dig nu då, träningsmässigt? Jag har mycket rehab och mycket styrketräning. Annars är det ganska lugnt. Vad du har sett naturligtvis matcherna här, vad ger du för recension till dina nya lagkamrater? Jag tyckte vi gjorde ganska bra i början och var med mot RK och var jättenära. Sävehof gjorde en bra prestation. Vinst mot Rycko. Sen har vi klart klappat igenom 2 gånger nu här och framförallt Hammarby hemma, så är det ju inte acceptabelt. Hur tänker man då när man sitter vid sidan om? Nej, det är väl mest frustrerande att man inte kan bidra, men och framförallt så vet man att alla som är på banan kan mycket bättre, så det är väl ganska jobbigt. Och nu kommer det ett par riktigt stora gäster, IFKs, eller just att CF här på fredag, ja. Och Sävehof redan på måndag. Vad ska killarna göra för att ta den andra segern? Ja, det gäller att tro på oss själva och tro på vår idé och försöka samla ihop trupperna och så här. Och det är viktigt att inte sluta tro. Vad kan du bidra med då vid sidan om? Ja, det är jättesvårt. Jag försöker inte ta så mycket plats nu när man är så mycket vid sidan av, men man får väl försöka ge lite energi kanske. Och så hoppas vi naturligtvis att läkningen snabbas på nu så vi får se det i mål igen. Ja, det hoppas jag också, men det kanske dröjer lite till, men jag ska göra mitt bästa.